Sakta men säkert tuggar den väldiga grävmaskinen i sig delar av det gamla polishuset vid Davidshalls torg, mitt i Malmö. Det här är en maskin som vi har fått nybeställd från USA, där vi har fått köpa en extra lång arm så att vi kan nå hela vägen upp och riva här uppe i detta huset som vi har bredvid oss här. Här ska bli 125 nya lägenheter med inflyttning hösten 2020. Och att riva en 25 meter hög byggnad så nära andra hus mitt i stadskärnan, det är inget för nybörjare. Det ställer ju extremt höga krav och vi har satt ut vibrationsmätare i alla grannfastigheter. Och vi har extra bevattning, som man kan säga här så har vi bevattning från kranen. För att den ska damma? För att den ska damma, ja, precis. Och vi jobbar jättehårt och gott samarbete med våra grannar.